färdas inom 30 sekunder. Så se bara rakt fram, fokusera på er spåret som ni ska ha. Vingla inte omkring. Får ni lite dålig start så innan ni kör om de andra på varv tre, för då börjar de bli trötta. Det är inte hela världen, men det är klart det är bra att vara med i starten. Thank you.
åka den i.